Hej, Robin här från Medomark. Idag har vi fått äran att testa Garmins nya actionkamera Verb Ultra 30. Förutom att den kan mäta parametrar såsom hastighet, vilken rutt man har tagit, G-kraft, så kan man även filma i 4K, slow motion, och du kan även ställa in bildstabilisering. Okej, Garmin, start recording. We'll be right back.